Ja, gick till lagen 2-1 borta mot serieledande GIF Sundsvall. Det måste vara ett ganska skönt resultat att få med sig hem i bussen till Uppsala. Ja, mycket skönt. Komma hem och ta 3 poäng, det är alltid lite extra skönt också. Ja, ser du om insatsen ledde med 2-0 redan i paus? Ja, en bra start och vi får en liten bjudning. Vi har bud på fler mål också. Stefan har ett bra läge och vi skapar mycket. Så bra start och 2-0 i halvtid, det är skönt. Ja, hur kändes det på planen? Superettan debut från start för din egen del? Det känns väl att det var ett tag sedan man spelade 90 minuter med det tempot. Ja, så lite trött i benen, lite flåset var väl inte vad det kunde vara, men det kändes som jag kom in i det helt okej. Det känns bra. Ja, hur tyckte du att matchbilden var sen då ni höll i ganska bra i andra halvlek? Sundsvall skapade inte mycket alls. Nej, de började ju lyfta in ganska tidigt och många tunga spelare lyfter långt och vi får mest nicka iväg. Och de har ju något läge där de kan ge mål, men vi lyckas försvara. Ja, det är andra gången nu i år som ni slår serieledarna. Hammarby hemma på Studan för några veckor sedan och nu Sundsvall borta. Ni tar tunga skalper här i Superettan. Passar bra mot topplagen. Ja, det känns som att lagen som försöker spela lite mer och då höjer vi oss och spelar riktigt bra. Så har det varit i cupen också. Så det kan ligga något i det. Ja, klättrar lite i tabellen nu också. Ser du på fortsättningen här nu, 2 matcher kvar innan sommaruppehållet? Ja, det är tajt spelschema torsdag och söndag, så det är bara försöka hem och lappa ihop sig och så köra de 2 matcherna. 2-1 against GIF Sundsvall away. That's a pretty good result. Yes, it's a good one. we have to be satisfied with this victory and we have to enjoy this victory tonight. Sundsvall is a great team, And coming up here to get a point it's never an easy one, so like I always say, I've said it before, I believe in this team, Even when things don't go well for us, we still kept going, so it was a good victory today. It was a good 3 point for us. It was a bit of a lucky goal though, the first one. Did you touch the ball before it went in? Yeah, I touched it, but it wasn't given to me, so yeah. But important thing is that we won, so. And the early goal today, it really helps us, so yeah. We'll pick a lot of confidence from this game and then we'll take it off from here. Except the early goal, what else? What was the reasons behind you winning this one? What did you do well? Yeah, I think we controlled the game and you can see after the goal they played a lot of long balls and but still we kept our game, trying to control the game. So I think we weren't in a rush to get goals, so so while we were playing the chances kept coming, so I think we just calm today and it helps us a lot today. Yeah, and Sundsvall didn't really create a lot of chances in the second half either, even though they got one goal. Are you satisfied with your performance there? We did a lot of defensive work today. We did it really, really good, and I'm really satisfied in the defense today. They did perfect job. Yeah, 2 games left before the summer break. You're advancing up the table. How far can you go? Yeah, the thing is, beating a team like Sundsvall, it gives you a lot of confidence. So, like I say, we've built a lot of confidence from this game, and then we'll take it to the next 2 games, and then hope we hope for getting a good result from the 2 games left.